Vi kommer skjuta årsgris, brungris, upp till 65 kilo. Jag har vridit upp propparna på max. Jag vill höra om en mus kommer i det frostbitna gräset. Nej, riktigt förväntansfull. Det ska bli trevligt. Allt är roligt att vara på nya marken. Speciellt en sån här mark som Hörningsholm, som är ganska mytomspunnen. Så nu är det bara vara beredda, vara på tå. Första skottet för dagen small precis snett bakom oss. Känner ingen krutdoft, men knallen rullade fint. Nu är det riktig full fart på hundarna in i sot. Smäller det till och med. Ja, det blev riktigt bra tryck där inne. Står man bara och väntar på det lilla knäppet eller vad det kan vara som får en att haja till. Spännande. Ståndskalle här uppe i skogen. Det verkar som att de trycker ganska hårt. Vi får se. Det kommer säkert någon hund för att försöka köra loss dem. Nu kommer den här. Det här är roligt att lyssna på. Då har vi sett vårt första vilt. Ett vildsvin. Sekunderna. Men vi ser ett vilt i alla fall. Det är ju trevligt. Vi får se om det kommer fler. Okej, då var första såten avbruten. Det har smält ganska bra faktiskt. Jag har knattrat på i omgången ordentligt. Det ska bli lite spännande att se vad som har hänt och som ligger. Så nu plundrar vi bössan. Och Robert kom här nu precis. Våran utställare. Så vi traskar väl ner till honom helt enkelt. Så tar vi nya tag i nästa såt. Oh, hej.
Och sen? Nej, bara en dröj. Okej. Jag hade ju den här filmen framför mig. Okej. Just det. Skymtar den där nere. Precis vid tallarna. Oj. Vassen utanför den här. Ja, just det. Och hur? Folket kommer. Därifrån. Och därifrån. Okej, bägge håll. Från norr så. Just det. Ja, det ska inte vara några förbjuda skjutriktningar. Och det är ingen annan. Jag kommer ut och går däråt in i skogen en bit. Ja. Så det är helt ja. Perfekt. Lugnt. Perfekt. Toppen. Tack. Då är vi ute på pass nummer 2. Vi har haft en liten kort genomgång efter första såten. Det är skjutet vildsvin och det är skjutet en dovskovel. Vi har faktiskt haft lodjur inne i såten med som ett par tre stycken passkyttar har sett. Och nu är vi ute på i andra såten. Vi står nere vid havskanten. Stora vassbälten på bägge håll. Man får ju alltid en känsla när man kommer ut på ett pass och detta känns faktiskt ganska bra. Jag brukar ju dela med mig lite tips. I vanliga fall så går jag ofta med hund och jagar och detta är väl inte vad man är van vid kanske. Jag står som passkytt ibland men inte så jätteofta. Men nu står vi ganska öppet. Jag brukar alltid tänka lite innan en del hoppar upp i tornet och sen tar de det för vad det är. Men jag brukar ändå titta lite när jag är på väg ut till pass. Både vart om jag ser några viltstigar, några växlar på väg ut där man kan tänka sig att viltet kommer. Ofta kan man ju se det när man går ut i tornet och då vet man kanske att det är ett ställe de går på. Nu när vi står här där det är ganska öppet så ligger vinden på det hållet. Kan man tänka sig då att om viltet kommer ut här bakom någonstans där ute i vindriktningen kan ju viltet få vind av oss och kasta. Så man har med sig lite sånt i bakhuvudet i alla fall när man ställer sig på passet. Så det finns lite att tänka på även som passskytt. Det känns ganska hett detta. Det känns inte så hett i luften men passet känns ganska hett. Det blir spännande. Det var även hundförare som började där uppe. Man fortsatte uppåt då. Men bakpass kan vara väldigt bra på vildsvin och kronvilt faktiskt. Så jag tror jag måste stoppa i en lösnus nu.
Vi kör ett portionssnus. Det ska vara lite fina i kanten, men det här är ju bättre alltså. Det är ju viltgaranti på lössnus om vi kan lyckas få in det bara med de här stelfrusna fingrarna. Men riktigt lössnus. Nu känner ni igen mig va? Nu ska vi se att det kommer lite vilt här. Vad fan ska vi stå och prata för? Satt ju en räv ute på betet och tittade på oss. Det är synd att man ska vara så glad. I käften. Fin räv, riktigt fin räv. I solljuset. Magiskt. Ligger. Där ute du. Jag har prasslat där ute nu sista tiden. Ja, rätt ut där. Nu kom den undförare här då. Vi har hört att det har prasslat lite där. Vi vet inte vad det är. Vildsvinen här uppe i vassen kommer lite sakta neråt, men är frågan om de vill lämna vassen. Vi får se vad som händer. Ja, för jag hörde de var framme här och vände en gång där i början. Men det hördes att det var jävligt blött ute i vassen. Vinterpälsen börjar komma på. Många pratar ju vildsvin och kron och dån. Rådjuret är ett väldigt vackert vilt, speciellt i vinterpälsen. Jättefina. Det gick ju smidigt. Drar vi upp det här till vägen, så nu åker vi och käkar lite lunch. Sen har vi en sol på eftermiddagen också. Här är fin mat.
Okej, då har vi käkat en fantastisk lunch. Riktig jägarlunch, köttfärslimpa och potatis och sås. Och gått igenom lite vad som är skjutet. Och fått våra nya pass inför tredje och sista såten för dagen. Så nu packar vi in oss i bilarna och så drar vi iväg på sista såten för dagen. Vi kör! Mot passet. Stannade till här precis innanför oss. Jag vet inte hur Sebba fick med det på kameran där, men jag hade en lucka på grisen ifrån min vinkel. Och där stoppar vi bandet lite, Rasmus. Vi var lite fascinerade efteråt när vi gick fram och tittade på den här grisen som vi hade skjutit. För vi tyckte att det var konstigt att vi inte hade fått genomslag på grisen. Jag skjuter med en 270 och allt jag har skjutit på hittills har blivit genomslag, men inte på denna grisen. Det man kan se när man kommer hem och trycker igång den här videon och tittar på den och kollar på det i slow motion, så får vi ju ganska snabbt svaret. Kulan tar alltså i trädet som är ganska nära tornet, vilket gör att kulan antagligen har svampat upp lite. Och egentligen är det bara ren tur att kulan överhuvudtaget träffar grisen. Trädet står så pass nära tornet så kulan har lång tid att ändra riktning på väg fram till vildsvinet. Och sån här grej ser man ju inte när man är i skogen, men man hajar ju till när man ser det på film senare. Jag tycker ju att jag ligger till vänster om trädet med mitt hårkors, men uppenbarligen så gör jag inte det. Denna gången gick det ju bra, men hade lika gärna kunnat bli en skadeskjutning eller att det hade bommat grisen då, vilket hade varit det bästa i sådana fall, men kan vara intressant och lärorikt att se faktiskt. Men denna gången gick det bra, vilket var tur. Så den blev det i alla fall. Så en gris ligger och det är lite drev runt omkring, men det skymmer på fort när den är hårstenen. Vi får väl se om det är något mer som behagar komma. Men en gris, eller ett vildsvin, som några av er tycker att jag ska säga istället, ligger. Så det är gött. Och då var sista såten för dagen bruten. Här på Hörningsholm. Ett rådjur och en gris har det blivit. Och vi har väl egentligen på grisväg skjutit på det som vi har kunnat skjuta på. Vi såg grisar i andra såten, men det var efter det var brutet. Då får man ju inte skjuta. Annars har vi sett lite rådjur och där sköt vi ett då. Efter att ha släppt förbi några stycken. Så ja, en trevlig dag i skogen med trevligt umgänge. Och bra mat och bra med viltops helt enkelt. Så det får man väl summera som en trevlig dag faktiskt. Så nu packar vi ihop våra grejer. Och sen blev vi upplockade. Sen skulle jag misstänka att det blir någon typ av
parad uppe vid slottet. Så sammanfattar vi det. Sen har vi en bit hem ikväll. Men ett senare bekymmer. Fantastiskt trevlig dag. Jag vill tacka alla idag som har varit glatt åt, på bägge håll, både i tornen och i skogen, och alla har kämpat väl med hundar och vägvakter och vilttransportörer och slakteri och allt vad det är. Vi har sett 3 rävar, 18 kron, en dov, 2 älgar, 86 vildsvin, 75 rådjur. 185 vilt har gått i pass. Av detta så har det fällts 19 vildsvin, 6 rådjur och en dov. Summa summarum 26 vilt. Jag kan inte annat än att tacka alla helt enkelt. Stort tack.